Låt oss betrakta grafen till funktionen y är lika med minus x upphöjt till 2 plus 2x. Om vi sätter y är lika med f av x så kan ju funktionen beskrivas på det här viset. F av x är lika med minus x upphöjt till 2 plus 2x. Om vi beskriver funktionen på det viset och vill bestämma f1, då betyder det att x är lika med 1 och att vi ska bestämma funktionens värde, det vill säga y-värdet, när x är 1. Då läser vi av på grafen till funktionen där x är lika med 1. Här har vi x-axeln och x är lika med 1 här. Vi går upp till grafen. Där är den punkten vi ska läsa av y-värdet och då går vi in till y-axeln och läser av att y är lika med 1. Så det här kan vi bestämma grafiskt. f1 är lika med 1. Om vi ska bestämma f av x är lika med minus 3, ja, då betyder det omvänt att f av x är lika med minus 3. Alltså att y är lika med minus 3 och att vi ska bestämma vad x är då. Även detta gör vi grafiskt. Vi går ut till grafen och så läser vi av där y är minus 3. Här går vi ner ut med y-axeln så kommer vi här till minus 3. Där. Nu gäller det att gå ut till grafen där y är minus 3. Notera då att det kommer att vara 2 ställen. För att om vi går till vänster här så träffar vi grafen och även när vi går åt höger så träffar vi också grafen. Det betyder att det finns 2 ställen på grafen där f av x är lika med minus 3 och vi måste läsa av båda. Det ena blir då, vi läser av mot x-axeln här, att x är lika med 3. Då skriver jag x1 är lika med 3 för att markera att det finns flera lösningar. Sen läser vi av på det andra stället, upp mot x-axeln och x är där minus 1 och då skriver jag x2 är lika med minus 1. Det här kan vi också kalla för en ekvation. Lös ekvationen f av x är lika med minus 3 och då gäller att vi söker värdena på x när y är minus 3. Vi läser av mot x-axeln och skriver ner lösningarna på det här viset. Med hjälp av grafen så kan vi också bestämma funktionens nollställen. Och med funktionens nollställen så avses f av x är lika med 0. Det vill säga när funktionsvärdena är lika med 0 för den här funktionen. Och vad har vi dem då? Jo, det är när y är lika med 0. Det gäller att söka där y är lika med 0. Och var är y 0 någonstans då? Ja, då går vi ut med y-axeln. Här är ju y 0. Och då ser vi här att y är 0 ut med hela x-axeln här. Och därför så behöver vi läsa av på 2 ställen för den här funktionen. Här läser vi av x-värdet och får att x är lika med 0. x1 är lika med 0. Och så läser vi av x-värdet här och får att x är lika med 2. x2 är då lika med 2. Så funktionens nollställen, de har vi när x är lika med 0 och när x är lika med 2. Vi kan också när vi studerar grafen här läsa av koordinaterna för funktionens maximipunkt. Maximipunkten, den har vi högst upp på grafen. Där funktionen är som högst upp i y-led, här hittar vi maximipunkten. Där uppe. Och koordinaterna för den maximipunkten läser vi av då mot x-axeln så får vi att x är 1 och när vi läser av mot y-axeln att y är 1. Och då anger vi koordinaterna som 1, 1. Och då svarar man alltid med x-koordinaten först och y-koordinaten därefter med ett kommatecken emellan. Så koordinaterna för maximipunkten är 1, 1. Nu återstår bara att bestämma funktionens största värde. Och funktionens största värde hittar vi såklart i maximipunkten.
Och då är det y-värdet som avses här. Det största värdet, då är det y-värdet som avses och det är lika med 1. Jag kom på en sak till som vi tar när vi ändå är här förresten. Och det är det som, någonting som kallas för symmetrilinje. Alla andragradsfunktioner har en symmetrilinje. Och det är den linje som delar den här grafen till funktionen precis på mitten. Det vill säga här går den symmetrilinjen. Den går igenom funktionens maximipunkt och man anger symmetrilinjen genom att ange x-värdet. X är lika med, x är ju lika med 1 här. Ut med hela den här linjen så är ju x 1. X varierar inte utan det är 1 hela tiden. Och då anger man det sådär, x är lika med 1. Vi ska kika på några andra grafer här på en gång. Som ni såg här på exemplet som vi precis gick igenom. När vi sökte funktionens nollställen. Då hittar vi de här två. Där y är lika med 0 och där grafen till funktionen skär x-axeln. Men vi kan även råka ut för detta när vi jobbar med andragradsfunktioner. Sådär, här har vi då grafen till funktionen y är lika med x upphöjt till 2 plus 4x plus 6. Som ni ser så går den så här, den går som en glad mun och den har alltså en positiv andragradsterm. Och då ser vi det att den här minimipunkten, den hamnar ju ovanför x-axeln. Det betyder att den skär inte x-axeln någon gång. Den har alltså inget värde när y är lika med 0. Och då säger vi för den här funktionen att nollställen saknas. Om det var så att vi hade fått i uppdrag att lösa ekvationen då f av x är lika med 0. Som är samma sak som att söka nollställena. Då skulle vi behöva svara så här då. Ekvationen saknar lösning. Och har man 2 nollställen då har ekvationen 2 lösningar. Nu kollar vi på ett tredje exempel. Man kan också få detta. När man söker nollställena så finns det bara en punkt, bara ett ställe där y är lika med 0. Det finns bara ett nollställe. Och det nollstället, det är då x är lika med minus 1. Om det är så att vi skulle lösa ekvationen f av x är lika med 0 då skulle den ha lösningen x är lika med minus 1. Och då skulle vi kalla det för en dubbelrot. X är lika med minus 1. Kommer att komma till det längre fram. En andragradsekvation har ju för det mesta nämligen 2 lösningar, 2 rötter. Men den här ekvationen då, f av x är lika med 0. Den har då en dubbelrot säger vi när x är lika med minus 1.